för att ta sig till Indien så får man ta många transportmedel. Det första är tåg. Och sen är nästa flyg till Helsingfors. Flyg från Helsingfors till Delhi. Jag är i Delhi och jag är nu på mitt rum. Det var en lång resa, den var ganska jobbig. Men jag är äntligen här i alla fall. När jag landade i Delhi så tog jag en taxi ner till mitt hotell. Och ja, jag är så fruktansvärt jetlaggad, det är inte sant. Jag somnade i typ 3 timmar när jag kom in på rummet. Men det märks man i Indien i alla fall, man känner dofterna och så. Man vet direkt när man är i Indien. Man bara, Indien. Oh, ja, vad ska jag säga? Ja, jag har i alla fall det lyxigaste typ hotellet jag haft någon gång. För 200 kronor per natt. Det är ganska dyrt. Ja. Så det här är en liten rundvandring. Där är min king size säng. Kanske lite väl over the edge. Men what the heck. Första natten kan man lyxa till det tycker jag. Sen kan man gå ner lite i budget. Så här, ungefär en 75 kronor per natt. Det räcker liksom. Och ja, här har vi toaletten. Riktigt bra dusch med värme. Det kan vara trevligt. Speciellt efter en lång flygresa. Man är svettig och så. Så kan det vara skönt att bara ta sig en dusch. Nu ska jag ut i det galna Delhi igen. Man vänjer sig fan aldrig alltså vid det här Delhi. Så jäkla smutsigt och förorenat och ja, det är ett jävla liv där nere, så det ska bli spännande att gå ut till det. Jag har en liten minibar också här om man vill handla, men det är mycket dyrare såklart än vad det är. Det handlar där ute, så att nej, jag tar skippa den. Ja, vi får se. Och en TV som jag antagligen inte kommer att kolla på. Men ändå. Utanför mitt hotell. Ja, så. Första mål mat i Indien. Curry. Det är masala. Puffade bröd. Väldigt gott. Bara hosta hela tiden. För det är så jävla förorenat här. På den här lilla krabaten. Vad gör de? Men. Kolla på den. Ja, nu går jag runt mest i random i massa olika parker här i Delhi. Jag ser jävligt bilsen. Men jag vet att det finns stora parlamentsbyggnader här borta. Det är typ de jag vill gå till. Ja, man kan typ nästan inte se någonting här. Ja, men det där nu så. Så. Ja, vi får se när jag kommer fram vad det är för någonting. Ett apor. Hihi. Om man nu kan se dem. Gud, vad dåligt. Jag ser ju ingenting. Där är de. Kolla. Här har vi några. En apa och hans vänner på staketet här någonstans ska de vara. Där har vi 2 stycken till. Nice. En liten enda. Jag tyckte först när jag kom hit i morse att det blev nog inte så varmt det här. Men
Nu är det jävligt varmt alltså. Så att, ja, nu rinner svetten konstant. Och förresten, här är byggnaderna. Det går inte riktigt att beskriva hur jävla stort det här är. Alltså, det är gigantiska byggnader. Jag tror det är en sån här parlamentbyggnad. Och jag läste i Lonely Planet att här borta skulle typ presidenten bo. Typ det här huset här som vi inte kan se riktigt här bakom. Ja, ja det är, alltså, det är en jäkla stort område bara liksom. Ja, det går inte att fånga på film riktigt här. Det måste man uppleva själv genom att gå omkring här. Det är väldigt skönt för det är lugnt och fridfullt här. Det är inte så mycket folk som springer omkring. Det är ganska skönt. Ja just det, parlamenthusen. Men det här borta ser också ut som något parlamenthus. Det ser ut som, jag vet inte vad. Väldigt fancy i alla fall. Att se Old Delhi och titta på en rooftop restaurant och kolla ut. Så man är inte i vägen för alla. Här kan man bara kolla på allt kaos. Man undrar varför det inte är någon som blir påkörd alltså. Soundtrack of India. Jag vet inte varför jag tycker det är så kul med de här, men kolla på dem. Nu kan man inte gilla de här. Kolla.